Hej och välkomna till DIKs webbinarium som idag kommer handla om Tidöavtalet utifrån de konsekvenser vi ser. Den granskning som organisationen Civil Rights Defenders gjorde den 24 oktober, alltså kort efter att Tidöavtalet offentliggjordes. Vi kommer djupdyka i den Tidögranskningen som organisationen gjorde, titta på konsekvenserna utifrån ett rättighetsbaserat perspektiv. Och vi kommer också få lyssna på hur DIK, alltså fackförbundet DIK, ser på det utifrån ett medlems- och samhällsperspektiv. Och jag som kommer leda det här samtalet heter Tamim Alameddin och arbetar som förbundssekreterare på DIK. Och med mig har jag de som ska analysera, kommentera och komma med fördjupningar. Och det är John Stauffer som är chefsjurist på Civil Rights Defenders. Du är varmt välkommen, John. Tack. Och Anna Troberg som är förbundsordförande på DIK. Du är också varmt välkommen. Tack så mycket. Jag hoppas att ni mår bra, att ni har kunnat ta... Ni har kommit hit i alla fall, trots snö och vädret. Vi lyckades ta oss hit genom snöstormen. Bra. Väldigt roligt att vara här. Ja. Kul. Det här är ju ett viktigt samtal. Tidöavtalet har vi ju kunnat se har många som har reagerat och gått ut och sagt att det här kommer att påverka våra fri- och rättigheter i Sverige. Tidögranskningen som Civil Rights Defenders gjorde visar på det i de slutsatser, och vi ska ju återkomma om det resultatet från den granskningen. Och det fick ju en väldigt stor medialt genomslag också, vilket visar på betydelsen av den granskningen. Men innan vi går in i slutsatserna så vill jag höra, John, var det självklart att granska Tidöavtalet så kort tid efteråt, så att säga? Ja, men det var det. För oss var det självklart. Och jag tänker att som den organisation vi är, så vårt uppdrag är att granska makten och att utkräva ansvar från de som har ansvar när det gäller att säkerställa allas våra mänskliga rättigheter. Så det är det vi gör, kan man säga. Vi granskar hur man lever upp till internationella människorättsnormer. Vi gör det oberoende av vem som sitter i regering. Vi har alltid gjort det. Och vi har ju sett under en lång tid hur mänskliga rättigheter, demokrati, rättsstatsprinciper inte har varit högst upp på agendan, den politiska agendan. Och därför så började vi redan under förra året med en, liksom, under valrörelsen med en ambition att försöka lyfta frågor kring mänskliga rättigheter och demokrati i valrörelsen. Vi granskade alla riksdagspartiers valprogram och utifrån ett människorättsperspektiv. Vi skickade också ut 20 förslag på sätt där vi ser att vi behöver stärka vår demokrati till alla riksdagspartier. De fick förhålla sig till våra förslag. Och sen har vi gjort en ranking eller en analys utifrån det. Hur de olika partierna förhåller sig till mänskliga rättigheter, rättsstatsprinciper och demokrati. Vi började redan förra året. Man kan läsa resultatet av det här på vår hemsida. Och därför var det också naturligt för oss att fortsätta den granskningen och att göra det fort. Just det. Vara snabbfotade. Just det. Och det som du säger, det tillhör ju kärnuppdraget i er organisation. Ja. Vill du berätta mer om organisationen? Ja, men vi är ju en ideell organisation. Partipolitiskt, religiöst, obundna. Under lång tid gick vi under namnet Svenska Helsingforskommittén. Bildades 1982, alltså förra året firade vi 40 år. Det var Gerald Nagler som var en av grundarna. Och vi har... Under lång tid så vände vi som organisation blicken österut. Sovjetunionen, senare forna sovjetrepubliker. Senare efter konflikterna på västra Balkan så har vi arbetat mycket där under lång tid. Gör det fortfarande idag. 2009 bytte vi namn till Civil Rights Defenders. Vi hade en global verksamhet på ett helt annat sätt än tidigare. Och kände behov av att byta namn. Så idag så arbetar vi globalt. Vi har kontor runt om i världen. Vi är totalt 120 anställda. Ungefär 70 här på huvudkontoret i Sverige. Vi är fortfarande en svensk organisation. Och vi arbetar tillsammans med lokala människorättsförsvarare runt om i världen för att stärka mänskliga rättigheter, demokrati,
Vi samarbetar för att stärka människorättsförsvarets säkerhet, deras kapacitet. Vi utkräver ansvar och vi försöker skapa ett bredare engagemang i samhället för mänskliga rättigheter. Man kan väldigt kortfattat säga är, liksom, är det vi gör. Mycket viktigt arbete. Anna Troberg, fackförbundet DIK har ju också en viktig roll. Berätta lite mer om förbundet. Fackförbundet DIK, vi har funnits i 50 år. Vi firade 50 förra året. Vi organiserar de som jobbar inom kultur, kommunikation och kreativ sektor. Det betyder ju då bibliotekarier, de som jobbar i museer, arkivarier, kommunikatörer, tolkar och ganska många lite blandade yrkesgrupper inom kultursfären framför allt. Och även vi är ju en politiskt obunden organisation. Men det betyder ju inte att vi inte driver frågor. Vi driver de frågor som är viktiga för våra medlemmar. Och frågor som är viktiga för förutsättningarna för våra medlemmar att kunna göra ett bra jobb. Och sen har vi ju naturligtvis grundläggande demokratiska värderingar som vi också baserar vår verksamhet på. Just det. Och jag tänker just det här att Tidöavtalet är ju ett samarbetsavtal mellan regeringspartierna, alltså Moderaterna, Kristdemokraterna, Liberalerna och samarbetspartiet Sverigedemokraterna. Och som jag nämnde i inledningen här så kom det ju, eller offentliggjordes i alla fall den 14 oktober. Och i er granskning, John, så pratar ni om det rättighetsbaserade perspektivet. Innan vi går in på resultatet och slutsatsen vill jag höra lite mer, hur definieras det rättighetsbaserade? Men det handlar ju om att vi utgår ifrån bindande normer när det gäller mänskliga rättigheter. Alltså lagstiftning kan man säga, som har sin grund i internationell rätt. Det handlar om Europakonventionen till exempel, men det finns också många FN-konventioner som Sverige har skrivit under och är bundna av. Och det här omformas sen till svensk lagstiftning också. Så vi utgår ifrån den internationella rätten, men också svensk lagstiftning, svensk grundlag som skyddar rättigheter. Och utifrån det har vi analyserat Tidöavtalet. Och det är så vi alltid jobbar. Alltid med den utgångspunkten i rättigheter, i lagstiftning. Som du säger, vi driver ju också, kan man säga, människorättspolitik. Men det tar alltid sin grund i lagstiftning. Just det. Om vi går in i just granskningen lite mer nu fördjupat, vad är det för resultat eller vilka slutsatser? Jag vet att det är ju en stor granskning jag har gjort och vi har inte det så lång tid såklart här. Nej. Under det här webbinariet, men ändå de viktiga slutsatserna som du vill ändå skicka med till våra lyssnare. Ja, alltså det finns väldigt mycket att säga. Mm. Först är det viktigt att säga att det är en omfattande granskning vi har gjort. Samtidigt så är ju de åtgärder som finns med i Tidöavtalet är ju ganska generellt utformade, och det handlar mycket om att tillsätta utredningar som ska komma fram med tydligare lagförslag. Så att vi har ju ändå inte lyckats gå väldigt djupt i analysen, för vi har väldigt lite att gå på. Så det vi kanske mest inriktar oss på, det är en oro för vad de här åtgärderna, när de blir verkliga, kan innebära i form av rättighetskränkningar. Det är viktigt att ha med sig. Det vi har tittat på, det är i första hand kriminalpolitik och migrationspolitik. Och det är ju de två stora delarna i Tidöavtalet. Men viktigt att veta att vi har inte tittat på andra delar kring vård, skola, som också finns i Tidöavtalet. Men vi är väldigt oroliga när vi läser vad man tänker sig genomföra på sikt. Oroliga för att det här kommer innebära människorättsinskränkningar. Det kommer påverka Sverige som rättsstat. Det kommer påverka Sverige som demokrati. Vi ser att Tidöavtalet tar Sverige i en ny riktning, i en mer repressiv riktning. Det är ett väldigt stort fokus på repressiva åtgärder för att komma till rätta med de utmaningar som vi har i Sverige när det gäller kriminalitet, när det gäller integration. Och det handlar om att fler handlingar ska bli brottsliga, längre, hårdare straff.
Det handlar om mer övervakning, kontroll av människor i Sverige. Det handlar om, också om åtgärder som drabbar barn och unga väldigt mycket. Och kriminalpolitiken, om jag börjar där, om jag får fortsätta lite till. Så ser vi ju en oro, en sammanblandning väldigt tydligt mellan kriminalpolitiken och migrationspolitiken. Och det här är väldigt problematiskt. För åtgärder för att komma till rätta med kriminaliteten blir åtgärder för att minska invandringen till Sverige. Alltså, och det här är, det som blir resultatet av det här är att man utser en grupp människor i samhället som orsaken till de problem vi står inför. Och det är personer med migrationsbakgrund. Och det här leder ju till, kommer ju få massa olika negativa konsekvenser för den här gruppen människor specifikt, men också för samhället i stort. Också ser vi ju hur de åtgärder som föreslås för att komma till rätta med problemen vi har, att det inte finns någon grund, något stöd för att de har en positiv effekt. Det finns inte stöd i erfarenhet eller i forskning för att de ska ha de här effekterna på och liksom innebära minskad brottslighet. Det är ju snarare liksom förebyggande åtgärder som har liksom en effekt på sikt. Och det vi ser, det här är ju ett mönster som vi också har sett i vår internationella verksamhet under lång tid. Den här demokratiska tillbakagången och den typ av det vi brukar kalla straffpopulism som det här är. Där man inför åtgärder, straffrättsliga åtgärder, inte för att de är effektiva men för att de kan få stöd av en allmänhet som gör att man blir vald och får liksom ett stöd i val. Konkreta förslag som vi är oroliga för, det är ju till exempel visitationszoner. Riskerar att leda till diskriminering. Anonyma vittnen riskerar rättsosäkerhet. Vi har dubbla straff. Frågan om likhet inför lagen blir aktuell där. Utvisning utan att människor har begått brott. Vi har ju förslaget om bristande vandel som ett exempel, eller att gängkriminella ska kunna utvisas utan att de fälls för brott. Preventiva tvångsmedel, alltså tvångsmedel i förebyggande syfte, en annan sån åtgärd som vi är särskilt oroade för. Och det handlar ju alltså om likhet inför lagen, oskuldspresumtion som är liksom grundpelare i vårt rättssystem som utmanas här. Och som jag var inne på tidigare, barn och unga som särskilt kommer drabbas för att man kommer sänka straffmyndighetsåldern. Fängelse för unga förövare. Också något som går tvärt emot forskning. Forskning som snarare visar på vikten av att särbehandla barn och unga i rättsväsendet. Den andra delen, om jag ska säga någonting kort också om migrationspolitiken, så även där så är det ju en väldigt repressiv riktning man går mot, där det ska bli svårare att få skydd för flyktingar. Om man får skydd så kommer det att bli svårare att leva här som en person med migrationsbakgrund. Det ska bli svårare att få tillgång till välfärdssystemet. För att få full tillgång så kommer det krävas medborgarskap. Samtidigt kommer det bli svårare att få medborgarskap. Det är ganska tydligt att det handlar om att göra det svårare för personer att både komma till Sverige men sen också att leva här. Det här kommer skapa hierarkier i samhället som kommer skapa friktion mellan grupper i samhället. Och även här skulle jag säga att barn och unga kommer drabbas hårt också. Om man då inte får tillgång till välfärdssystemet så riskerar barn och unga att få en svårare uppväxt. Just det.
Tack John. Anna, hur reagerar du på det John säger? Du har ju också läst granskningen och det du hör här. Vad säger du? Nej, men alltså, jag tycker att det här är en mycket intressant och viktig rapport som ni har tagit fram. För jag tror att de här diskussionerna behöver lyftas fram. Och oavsett var man står partipolitiskt så är det ju ändå viktigt att de politiska överenskommelser som man gör är grundade i demokratiska grundprinciper. Att man liksom inte svävar iväg för att vinna korta politiska poänger. Politik ska inte vara ett 100-meterslopp. Det är ett långsiktigt gediget hantverk som man ska göra. Och i tidavtalet med de bitar som vi ser rör våra medlemmar så får ju inte jag känslan av att det är så det har gått till. Utan man har inte de långsiktiga perspektiven, man har inte alltid den demokratiska bakgrunden, utan man satsar på att vinna korta politiska poänger. Och det är någonting som skadar våra medlemmar, men det skadar ju också det vi har byggt upp i Sverige under väldigt lång tid tillsammans. Så det är en jätteviktig rapport som jag hoppas att många, jag vet att många redan har hittat den och läst den, men jag hoppas att ännu fler gör. Verkligen. Och jag vet att ni har också samtal med partiledare. Ja, vi har. Hur har det gått? Ja, men vi har ju genom att den här granskningen fick så stor uppmärksamhet så har vi fått tillgång till de politiska partierna också på högsta nivå. Så att vi träffar nu och har gjort det under hösten. Partiledarna för alla partier i princip. Också träffa statsråden. Och för att understryka liksom, de problem som vi ser och behovet av ett annat narrativ i politiken. Och det behöver ju både regeringen stå för och oppositionen. Och som jag var inne på tidigare så har den här liksom, glidningen i en hårdnande repressiv riktning, den har vi sett över tid. Mm. Det är inte bara den här regeringen och Tidöavtalet som står för det, utan även den förra regeringen har ju gått i den här riktningen. Så att här krävs det liksom en förändring brett i politiken. Mm. Verkligen. Och det finns ju en annan punkt som berörs i Tidöavtalet som vi inom DIK har reagerat på och som andra fackförbund reagerat på också. Och det handlar om anmälningsplikten. Och jag lite kort här citerar det som står i Tidöavtalet för att förtydliga. Jag börjar. Kommuner och myndigheter ska vara skyldiga att informera Migrationsverket och Polismyndigheten när de kommer i kontakt med personer som vistas i Sverige utan tillstånd. Det innebär att att myndigheter som en person kan komma i kontakt med får ett ansvar för att säkerställa personens lagliga rätt att vistas i Sverige. Och den här informationsplikten då ska finnas till för att också försvåra för personer då att vistas i Sverige. Det är givet och det står också i Tidöavtalet. Och här tänker jag Anna, du och DIK har ju varit ute och reagerat på det här och pratat om att våra medlemmar kommer drabbas och också sagt att det här är ett förslag som inte ska finnas. Vill du berätta lite mer om det? Ja, men det är så. Vi har ju väldigt många medlemmar som möter allmänheten på olika sätt. Det gör de som jobbar på museer, våra tolkar gör det, bibliotekarier gör det, skolbibliotekarier gör det. Det finns många våra medlemmar som möter allmänhet. Bland de medlemmarna finns det en jättestor oro kring det här. Man vet inte hur man ska hantera det här. Man tycker att det är... hur ska det gå till? Man tycker att det är obehagligt. Man vill inte vara med om den här angiveriverksamheten. Man tycker inte att det är ens uppgift att göra det. Och om vi tittar specifikt på bibliotekarier till exempel så är det också så att vi har en bibliotekslag att förhålla oss till. Och där står det att biblioteken ska vara till för alla, punkt. Men om en bibliotekarie ska se till att verksamheten är till för alla samtidigt som man ska ange vissa som kommer in, ja, men då är det ju inte det. Och då blir det också, hur man än gör så bryter man en lag. Liksom man står klämd mellan det. Och det är många som har hört av sig till oss på DIK och sagt att ja, men om det här blir verklighet så kan inte jag jobba kvar. För jag vill inte ägna mig åt det här. Jag tycker att det är fel. Jag tycker att det är... Ja, men som jag sa, man tycker att det är obehagligt. Vi har ju också skolbibliotekarier till exempel där man ofta kan få en väldigt nära relation till elever.
och man har förtroende och så vidare. Bibliotek, både skolbibliotek och folkbibliotek åtnjuter en väldigt stor tillit från allmänheten. Människor kommer dit för att få hjälp och råd. Men det kommer kanske många inte att göra om det här blir verklighet. Så man kommer att skrämma iväg mycket större grupper än vad man försöker rikta in sig på med förslaget. Så från DIKs sida är vi extremt negativa till det här. Det är inte det här vi vill ha för våra medlemmar. Vi tror inte att det här är en väg framåt för Sverige att vi ska gå vidare med den här typen av förslag. Just det, för att det ska också sägas, i avtalet så finns det ju också en skrivelse om att undantag ska liksom eventuellt då utredas. Men här är ändå DIKs ställningstagande att det här är ingenting som egentligen ska... Nej, vi vill inte se det här alls. Jag vet att man har pratat om undantag och man har spekulerat om vilka yrkesgrupper det är. Men man kan naturligtvis göra undantag, men det förändrar ju liksom inte att förslaget är dåligt i grunden. Det är ett osvenskt förslag. Jag tycker att det är så att liksom förskjuta diskussionen till att börja diskutera vilka grupper ska undantas från det här. Det blir liksom fel. Det här förslaget är fel i grunden och vi måste stoppa det i sin helhet. Ingen yrkesgrupp, inte heller de som inte tillhör DIK, ska behöva ägna sig åt det här på sitt jobb. Just det. Och John, har ni tittat specifikt på just den här delen i Tidöavtalet? Ja, vi har gjort det. Det var inte en stor del av vår Tidögranskning, den rapporten. Men vi har tittat på och analyserat det i efterhand. Och vi ser ju också väldigt stora problem med det här förslaget. Och å ena sidan kan man ju säga att jag förstår att det kan finnas ett stöd liksom för idén om att människor som inte har rätt att vara i det här landet heller inte ska vara här, utan de får resa tillbaks till de länder de kommer ifrån. Men sen, frågan här är ju, hur gör man det här då på ett bra, humant, rättssäkert sätt? Och här, med det här förslaget så engagerar man ju hela samhället i att få människor att identifiera människor som ska utvisas och sen se till att de utvisas. Och det här är ju det är en stor förändring i hur vi fungerar som samhälle. För det här är ju i grunden en polisiär uppgift. Men här ska helt andra yrkesgrupper och egentligen hela samhället bidra till den polisiära uppgiften. Och här, det är ju, jag tänker, lärare, vårdpersonal, era medlemmar, de har ju inte utbildat sig för det här. Det är inte därför de har fått de här olika, eller velat ha de här olika yrkena. Och risken finns ju här också att man knyter det här till ett tjänstemannansvar och att man blir straffrättsligt. Man begår helt enkelt ett brott om man inte anmäler att man har träffat människor som inte har rätt att vara. Förlåt att jag bryter nu. Där finns det ju också ett problem. Liksom, hur ska man då bevisa att till exempel en bibliotekarie har undlåtit att anmäla? För det är ju inte alls självklart att man som bibliotekarie vet vilken status någon har. Så det blir ju osäkert på många länder. Ja, och där kan man också undra liksom vilket ansvar att utreda, att ta reda på vilken status en person har. Skulle man då ha som bibliotekarie eller vårdpersonal? Det är oklart, men där kan man ju vara orolig för att det här kommer sträcka sig ganska långt. Att man kanske kommer få ett ansvar att faktiskt fråga liksom, efter papper eller så. Och då tycker ju vi att blir det ett helt annat samhälle där det kommer skapas misstänksamhet mellan människor. Och då olika yrkesgrupper som kommer bidra till det här på ett sätt som de inte har tänkt sig. Vi ser ju, det finns ju integritetsproblem här. Det är information som ska delas mellan olika myndigheter, känslig information. Man kommer göra förändringar i offentlighets- och sekretessbestämmelser om det här blir verklighet. Vi ser också hur det här kommer innebära att människor som då inte har papper, liksom inte har rätt att vara i Sverige, som är papperslösa, hur de kommer dra sig för att söka vård. Barn kommer inte gå i skola. Och det här är ju skyldigheter som Sverige har idag att säkerställa vård, utbildning, även för personer som inte har rätt att vistas i landet. Så länge man finns här,
faktiskt så har Sverige som stat en skyldighet att, att säkerställa vissa grundläggande rättigheter. Mm. Så här ser vi ett stort problem. Mm. Och i er analys, genomlysning av just det här förslaget, har ni kunnat se om det pågår diskussioner i andra EU-länder eller om det kanske finns lagstiftning redan inom det här området? Alltså vi har inte tittat jättemycket på det, men jag vet att i Tyskland så finns det någonting liknande när det gäller vårdsektorn. Mm. Att där har man en skyldighet att liksom anmäla om det är så att man identifiera personer som inte har rätt att vara i landet. Och jag vet också att det har väckt en motreaktion från vårdpersonal, från civilsamhälle, och att man har hittat olika strategier för att komma runt det här. Mm. Man har ordnat sätt så att människor ändå kan få vård genom civilsamhällesorganisationer, läkare som ställer upp och så. Så att det, jag tror att det finns saker vi kan lära av Tyskland som ett exempel. Det finns säkert andra också. Och där vi kan lära liksom både vilka effekter det här får och också kanske hur man kan komma åt det. Mm. Och Anna, hur kommer DIK nu följa upp det här förslaget? Vi kommer naturligtvis att följa hela den politiska processen. Vi kommer att prata med politiker. Vi kommer att driva opinions- och påverkansarbete. Vi kommer också att kroka arm med andra organisationer som jobbar med de här frågorna. För jag tror att här måste vi liksom visa enad front. Och självklara i vårt sammanhang då, det är ju att kroka arm med andra fackförbund som också har medlemmar som då står inför att eventuellt behöva ange de människor de träffar på jobbet. Så det kommer vi att fortsätta med, och vi kommer att efter behov skala upp det arbetet naturligtvis. Därför att det här är en så viktig fråga. Det är en viktig fråga för oss, det är en viktig fråga för våra medlemmar. Så det är ingenting vi kommer att släppa. Jättebra. Och John, nu är det ju som sagt ett ganska löst förslag. Det ska sägas, det kommer utredas, och det finns fortfarande inget direktiv egentligen till en utredning. Det ska ju, direktiven ska ju komma och en utredare ska tillsättas. Och så finns det ju en gång och en process. Så det tar sin lilla gång. Men om det blir ett skarpt liksom lagstiftningsförslag, går det att på något sätt i ett senare skede att stoppa det eller liksom ta det upp till EU-nivå och EU-rätt? Ja, men det gör det absolut. Men jag tror att det är viktigt att inte vänta, utan att här och nu skapa en så stark opinion mot ett sånt här förslag så att det inte ens blir någon utredning. Det tror jag skulle vara det allra bästa. För som du är inne på, det, oavsett hur ett sånt här liksom lagförslag konkretiseras, så är grunden problematisk. Mm. Och kan man skapa tillräckligt mycket opinion kring det, så kanske man kan få bort det här helt utan en utredning. Mm. Men skulle det ändå bli en utredning, det skulle bli ett skarpt lagförslag som antas, så tänker jag att det är... Vi behöver utmana det juridiskt och se... Liksom, testa det internationellt i internationella forum och se liksom, se om det här håller helt enkelt. Och då finns det finns ju många olika mekanismer som man kan titta på här som skulle kunna bedöma ett sånt här lagförslag. Och som sagt, jag tror också att vi behöver titta på i andra länder där man har haft sånt här, vad har domstolar sagt om det? Det är någonting som vi ska göra nu hos oss på Civil Rights Defenders. Titta på vad har domstolar sagt om det här? Vad har internationella organ sagt om det här? Är det någonting vi kan använda i vår argumentation här och nu för att driva opinion? Just. Och jag tror väldigt mycket på att vi liksom, olika delar av samhället, av civilsamhället, behöver komma samman här och gemensamt driva en opinion mot det här förslaget. Jättebra. Jag tänker så här, att vi har ju också kopplat till det här, så finns det ju också en allmän oro om att det finns ett hot mot den liberala demokratin. Vi har sett
i olika undersökningar också, att det framgår ganska tydligt att många människor känner en oro över den demokratiska utvecklingen, både här hemma i Sverige men också såklart inom EU och internationellt. Vi har sett exempel från Polen och från Ungern. Vi har också sett att under Donald Trumps presidentperiod så gick man åt ett auktoritära tendenser så att säga i USA. Och här vet jag ju också att Civil Rights Defenders har ju pratat om demokratisk nedmontering. Och här skulle jag vilja höra mer om vad innebär det? Hur tar det sig uttryck, så att säga? Ja, men som du är inne på, det är ju en trend som vi i vårt internationella arbete har sett under lång tid i egentligen hela världen. Och det kommer ju regelbundet rapporter som visar på det här. Det kommer ännu i veckan från ett institut som heter Varieties of Democracy. Det är en väldigt spännande rapport att gå in och titta på, lite skrämmande också, och se den utvecklingen. Det ligger under Göteborgs universitet, den här forskningen, och de samlar data just för att mäta demokrati, mäta mänskliga rättigheter och hur det utvecklas över tid. Och man ser där en väldigt tydlig tendens mot ett mer, liksom, fler auktoritära samhällen. Där vi nu är i ett läge där fler människor, betydligt fler människor, lever i länder som är auktoritära jämfört med länder som är demokratiska. Och att vi har gått ganska snabbt 30 år tillbaka i tiden när det gäller liksom en demokratisk utveckling om man tittar på världen i stort. Du nämner Polen och Ungern, det är ju väldigt tydliga exempel i Europa och till och med inom EU. Exempel på hur det har gått utför. Och det finns flera andra exempel i Europa. Och vi menar ju att nu har den här trenden också tagit sig hit till Sverige. Det är tydligt. Och utan att vara alarmistisk så gäller det att vara vaksam. Medveten om det här, att vara vaksam och att försöka motverka den här trenden. Och det vi menar, det är inte bara vi, utan det Vi som jobbar med den här typen av frågor menar med liksom demokratisk tillbakagång. Det handlar ju om att olika delar av samhällsapparaten försvagas, undermineras och att makt koncentreras till de styrande, det, så att säga, verkställande makten, regeringen. Och vi ser hur det här har ofta följer samma mönster oberoende av var i världen det sker. Där ofta handlar det om att en ledare kommer till makten på ett legitimt sätt genom legitima val. Men väl där så börjar man underminera, urholka demokratin, urholka institutioner och det, inte minst institutioners oberoende. Man tar kontroll över institutioner, domstolar, en sån liksom viktig institution som där det är viktigt att den är oberoende, dömer oberoende av den styrande makten. Man tar kontroll, det här ser vi ju då i Polen till exempel. Väldigt tydligt hur man tar kontroll över domstolarna. Vad som också händer är att man utser så att säga, en syndabock i samhället. Det kan vara migranter, ofta är det migranter, men det kan också vara hbtqi-personer som man ofta kanske grupper som inte har så starkt folkligt stöd från början och som är ganska lätta att peka på som ett problem eller orsak till problem i samhället. Och sen de som då liksom protesterar mot det här, civilsamhällsorganisationer, oberoende journalister, de försöker man på olika sätt att tysta. För att slippa en besvärlig opposition. Och på det sättet så koncentrerar man makten. Och det är den här demokratiska tillbakagången väldigt tydligt. Så enkelt beskrivet, lite förenklat förstås. Men de här olika delarna ser vi återkommande. Och det är väl också så att ökad polarisering i samhället, alltså hårdare politiskt klimat, större klyftor, alla de här bitarna är också med och gör det lättare för den typen av rörelser. Absolut, och det är ju det här att man utser en syndabock och skapar den här polariseringen. Och polarisering i samhällsklimatet, samhällsdebatten.
Och där man på olika sätt försöker tysta de som är i opposition. Mm. Och jag tänker att vi ser det här tydligt då i Tidöavtalet skulle jag säga, med en populistisk repressiv politik i kriminal- och migrationspolitiska delen. Man pekar ut ganska tydligt personer med migrationsbakgrund som syndabockar. Mm. Vi har också sett nu attacker på civilsamhället, ifrågasättande av civilsamhället. Vi ser det här mönstret. Mm. Förlåt? Ja, och här ser vi väl också, jag tänker att delar av det här, det är väl också det vi ser som angrepp på den fria kulturen. Att man försöker gå in och detaljstyra vilka böcker ska biblioteken ha, hur ska utställningarna på museerna vara. Ska drag queens få läsa sagor? Det är också en del av en sån process, tänker jag. Ja, helt riktigt. Ja. Verkligen. Och det jag också tänker är att vi har ju pratat om EU, men hur ser det ut i våra grannländer egentligen? Alltså jag tänker Norge, Danmark, Finland. Ser vi samma tendenser där eller är det någonting, en annan utveckling i de länderna? Jag ska inte säga att jag är inte expert på liksom våra grannländer och jag har lite svårt att uttala mig väldigt bestämt, men jag kan säga när det gäller Danmark så ligger de före oss i utvecklingen. De har ju haft det här i mycket längre tid med liksom de här hårdare tagen, väldigt tydligt pekat ut invandrare som ett problem. Så att det finns och det har skapat mycket problem också i Danmark. Och jag skulle säga att i Danmark har vi inte heller samma civilsamhälle faktiskt. I alla fall inte ett rättighetsbaserat civilsamhälle på samma sätt som i Sverige. Just det. Och på tal om just civilsamhällesorganisationer och så är det precis som du säger. Det är en vital del av den svenska demokratin på olika sätt. Och här vet vi också att civilsamhällesorganisationerna också är under attack. Precis som du också säger, John, att det har kommit uttalanden om att finansiering ska stoppas exempelvis för att man då har uttalat sig kritiskt mot ett politiskt parti som styr eller är med och styr och så. Hur reagerar du på det, Anna, när civilsamhället attackerar? Nej, men det är ju jätteallvarligt. Civilsamhället är en fantastiskt fin styrka som vi har i Sverige. Jag tänker, jag var på Folk och Försvar och lyssnade på när man pratade om vad som är viktigt för ett lands möjlighet att försvara sig. Och då är försvarsviljan väldigt viktig. Och en av de saker som man kan säga liksom bygger försvarsviljan mest, det är att man har alla de här olika sammanhangen vi finns i, en massa olika föreningar, vad det än kan vara. Det behöver inte vara föreningar som ägnar sig åt just försvar, men det är ändå det att om du och jag har varit i en fotbollsklubb ihop så spelar det också roll för försvarsviljan. Och sammantaget då, precis som du säger, Sverige har väldigt många sådana organisationer. Det är jätteviktigt att vi har det och därför är det också ett hot när man på olika sätt angriper det. Mm. Och John, har dessa organisationer varit i kontakt med er eller liksom på olika sätt behövt liksom stöd, hjälp? Eller... Ja, men vi har sett det och det har faktiskt pågått under ett antal år där vi har sett tydligt hur trycket på civilsamhällesorganisationer, opinionsbildare har ökat och från extrema miljöer, våldsbejakande miljöer, hat och hot riktade mot samhällsdebattörer, oberoende journalister. Och vi ser att det arbete som vi har gjort internationellt som handlat mycket om säkerhet, att stärka säkerheten för människorättsförsvarare, det har kommit samma efterfrågan här, ett behov av att lära sig mer om hur man kan skydda sig på olika sätt och sin verksamhet. Så att väldigt tydligt ser vi det. Organisationer vänder sig till oss. Vad vi har sett hända nu, bara under hösten förra året, det var ju hur attacken kom så att säga, från makten. Där representanter för Sverigedemokraterna gick till angrepp mot oss, mot Civil Rights Defenders som organisation för att vi riktade kritik mot regeringen, mot Tidöavtalet. Mm. Man hotade med att dra in stödet, statligt stöd som vi får. Även om det stödet i huvuddel går till vårt internationella arbete, inte till att granska Tidöavtalet. Mm. Och även andra organisationer attackerades, ifrågasattes. Och det har under hela hösten liksom gjorts försök att
klistra på civilsamhället en, liksom en partipolitisk etikett som vänster eller vänsterliberalt, skapat av socialdemokratin och sådär. Och det här, sakta men säkert, slår ju det här, det slår rot i ett narrativ som och det är obehagligt. Och det gör väldigt snabbt att civilsamhällsorganisationer tystnar. Viktiga röster i samhällsdebatten tystnar. Och då är det ju inte framförallt liksom starka organisationer som vi, som ändå har resurser att hantera såna här saker, utan det är de små gräsrotsorganisationerna, organisationerna som representerar människor som kanske drabbas av människorättskränkningar, som kommer drabbas av den politik som vi nu ser föras. Och vars röster är jätteviktiga att ha i en samhällsdebatt. Och här finns det också en parallell, tänker jag, med vi gör ju arbetsmiljöundersökningar för våra medlemmar hela tiden. Vi kan ju se de senaste åren att andelen politiskt motiverat hat och hot går ju uppåt. Och vi ser också när vi frågar att man säger att ja, men jag vill ju använda min kompetens för att göra mitt jobb. Men jag är rädd för att jag ibland påverkas av det här och gör val som jag inte annars skulle ha gjort. Man kanske har tre olika saker man skulle kunna tänka sig att göra på sitt museum eller bibliotek. Alla är lika bra, men en riskerar att dra på sig ett hat- och hotdrev. Och då väljer man bort den, och det är ju mänskligt. Men över tid är ju det här jättefarligt för samhället. Och det fria. Ja, men det blir en självcensur väldigt snabbt. Och kanske inte heller så medvetet alltid som du är inne på. Precis. Och här tänker jag, Anna, varit inne på det lite grann, men att jag tänker fackföreningsrörelsen som helhet. Vi är ju många fackförbund här i Sverige, och vi är stora och har muskler. Hur kan vi agera när vi ser att vi går åt den här utvecklingen? Jag tänker att fackföreningsrörelsen är jätteviktig, och de senaste åren, eller kanske ett par årtionde, så kanske man ser fackförbund mer som att ja, men vi försöker driva upp löner och vi har bra försäkringar. Och allt det där har vi och allt det där gör vi. Men man ska ju inte glömma bort att fackföreningsrörelsen har ju faktiskt en väldigt stolt tradition av att vara samhällsförbättrare. Att samla människor, att utbilda människor i liksom det demokratiska hantverket. För det är ju det är att engagera sig i en fackförening. Det är ju också en sån utbildning. Och jag tänker att vi måste återknyta till det igen och prioritera det betydligt mycket högre. För som du säger, vi organiserar väldigt många människor. LO, TCO och SACO, de tre centrala organisationernas fackförbund. Jag tror att de organiserar 4,5 miljoner människor eller någonting sånt. Det är väldigt mycket muskler. Och jag tycker att vi ska använda det betydligt mycket mer. Fackföreningsrörelsen behöver som liksom samlad enhet kliva fram i de här frågorna. Och jobba med dem. För om inte vi gör det, vem ska göra det då? Vi kan ju inte skylla på att vi är för små eller för få. Liksom. Vi är många och vi är starka. John, vad skulle du säga blir fackföreningsrörelsens roll? Ja, först vill jag säga att jag blir jätteglad att höra det du säger, Anna. För att jag tror precis så att fackföreningsrörelsen kommer att vara jätteviktiga framöver. I ett arbete att motverka en sån här tendens som vi ser, så behövs det kraft. Och civilsamhället utanför fackföreningsrörelsen är ganska svag, skulle jag säga. Och har små resurser att jobba med. Det är projektmedel man söker. Kanske korta ettåriga projekt. Det är svårt att få medel. Vissa organisationer är det egentligen omöjligt för att få medel för sin verksamhet. Och där tänker jag att fackföreningsrörelsen, som du säger, det är en stabil kraft på ett helt annat sätt med en finansiering som är oberoende liksom av samhället runt omkring. Och har en oerhört viktig roll att spela. Sen tror jag att fackföreningsrörelsen och resten av civilsamhället behöver kroka arm på olika sätt och samverka. Och att fackföreningsrörelsen också kan hjälpa andra organisationer att få en röst i debatten. Det tror jag är viktigt. Och det du säger också, att fackföreningsrörelsen vågar engagera sig inte bara i frågor som smalt är viktig för era medlemmar, utan bredare
kring demokrati, rättighetsfrågor, som är viktig för det samhälle som liksom, fackföreningsrörelsen och dess medlemmar verkar inom. Mm. Jätteviktigt. Just det. Anna, vad skulle du säga till de oroliga medlemmarna och oroliga allmänhet? Jag förstår att det finns en oro, för det finns en anledning till oro både i världen och i Sverige. Men samtidigt så tycker jag att det är jätteviktigt att se hur många goda krafter det finns som faktiskt samarbetar. Och jag tycker att bara de senaste månaderna så kan man se att väldigt många organisationer av olika storlekar, man mobiliserar, man hör av sig till varandra, man krokar arm, man gör saker gemensamt. Och jag tror att det kommer att fortsätta. Och jag tror att det är nyckeln till att vända den här utvecklingen. Jag tror ändå, jag måste tro, att det finns fler som vill ha en annan utveckling än den vi har liksom slagit in på nu. Jag tror att det finns fler som vill tillbaka till någonting annat. Det tror jag också. Innan vi avslutar samtalet, John, vad vill du skicka med som avslutande kommentarer? Ja, men jag tror verkligen vikten av samarbete. Och vikten av att, utan att bli alarmistisk, verkligen vara uppmärksam på utvecklingen nu framöver. Granska noga, våga komma med kritik, våga vara tydlig. Jag tänker att det här gäller fackföreningsrörelsen, men det gäller liksom civilsamhället i stort. Vi måste våga vara modiga, men vi måste komma samman för att klara av det här, tror jag. Vi måste samverka, jobba tillsammans. Sen tror jag att det är viktigt att skapa en bredare mobilisering i samhället. Att få liksom en bredare allmänhet att förstå värdet av mänskliga rättigheter, demokratin. Och att man har en roll, att vi alla har en roll att spela för att säkra demokratin framåt. Vi måste engagera oss. Vi måste göra det när vi går till val vart fjärde år. Rösta utifrån ett människorätts- demokratiperspektiv. Men vi måste också göra saker däremellan. Det räcker inte med att gå och rösta vart fjärde år. Vi på Civil Rights Defenders, vi mobiliserar själva nu. Vi försöker få mer resurser för att driva ett bredare, starkare arbete framöver. Vi kommer arbeta för att sprida kunskap i samhället bredare, mobilisera en bredare allmänhet. Vi kommer också, så som vi har arbetat internationellt, att på ett annat sätt stötta det svenska civilsamhället. Försöka bidra till att stärka kapaciteten i det svenska civilsamhället och få oss att jobba tillsammans. Mm. Tack John. Anna, vad skulle du vilja säga som avslutning? Nej, men jag vill knyta i det du sa, samarbete. Jag tror att det är den enda vägen framåt. Att alla vi som vill något annat, att vi faktiskt står upp för det vi tror på. Att vi står upp för de grundläggande demokratiska värderingarna. Yttrandefrihet, fri kultur, rätten att vara olika, alla de här sakerna. Och att vi faktiskt, även om det kanske känns tjatigt, att vi faktiskt markerar varje gång. För jag tycker mig också se, det här sker ju liksom inte i jättestora steg, utan det är små glidningar hela tiden som till slut blir något väldigt stort. Så vi måste liksom vara jobbiga och säga ifrån, men naturligtvis grunda det i kunskap, i fakta, forskning och så vidare. Och helt inte ge upp. Jag tror att du gör en viktig poäng där, Anna. Just att de här små stegen, att vi måste hela tiden ha blick på helheten. Man kan gå in och titta på varje enskilt förslag som kommer ut av tidavtalet och tycka att det här kanske är okej, eller det får passera. Men med varje litet steg till slut så är man väldigt långt ut på det här sluttande planet. Ja, det gäller liksom att tillsammans lägga pusslet. Se alla pusselbitarna och lägga pusslet. Var hamnar vi om vi lägger alla de här bitarna? Just det. Med det så tackar jag dig, John, och jag tackar dig, Anna, också. Jag hoppas att våra lyssnare, tittare också ska uppskatta det här viktiga samtalet. Och precis det som John och Anna säger tar jag också med mig. Jag hoppas att våra lyssnare också tar med sig det här. Att det är tillsammans, gemensamt, som vi både kan stoppa förslag,
som inskränker våra fri- och rättigheter, men också gemensamt mobilisera för att stärka vår demokrati, både här hemma men också internationellt och på EU-nivå. Tack ska ni ha. På återseende. Tack.